David Larsson heter jag. Jag är vd för Cylion. Cylion är ett techbolag och erbjuder tech för BNPL. BNPL är ju alltså ett sätt att handla, köpa nu och betala senare. Och ofta i det begreppet så lyfter man in delbetalningar, krediter i någon form, faktura och i digital form. Så BNPL skulle jag säga är nästa våg av digitalisering av konsumentkredit. Och vi har ju framgångsrika svenska bolag som har varit i den här branschen en längre tid. Klarna är ett och så började därifrån. Och det är egentligen den biten där BNPL är. Och låt mig först, innan vi sätter igång och berättar allt för mycket om Cylion, beskriva lite om BNPL-marknaden faktiskt i världen då. BNPL har vuxit oerhört de senaste åren och är väldigt stort just i Norden och norra Europa. Och av alla sätt man kan betala på online så står BNPL för ungefär den största tillväxten. Och det som faller när man handlar online, det är just kort. Kreditkort och debitkort. Och den här marknaden för BNPL, som nu ska vi säga är mogen i Norden och norra Europa, har nu börjat ta sig in i USA, UK, södra Europa. Och tillväxten är då förmodad att gå någonstans uppåt 3 triljarder dollar när vi rör oss här om 2030. Men det är en rejäl tillväxt redan då från 2020, den låg på 90. Under 2022 180 och sen så en halv triljard då 2025. Och det här är då vad man estimerar för, på globala siffror. Så det här är då en bransch i stark tillväxt. Och som sagt, mycket på grund av att det är konsumentdrivet och det är konsumenten som vill använda buy now, pay later betalsätt när man handlar online då. Varför växer BNPL så starkt? Ja, det är framförallt de yngre generationerna som vill ha digitala kundresor också kring konsumentkredit när man handlar online. Och här säger då research att ålderskategorin 18-34 år väljer då BNPL 3 gånger oftare än 55 och plus då. Tillväxten, den här starka tillväxten som har varit på BNPL och den som förmodas att ske de nästa kommande 10 åren någonting, sker då på bekostnad av kreditkort till mångt och mycket. Kreditkort är någonting som man måste ansöka om, man får en limit, det är krångligt att knappa siffrorna när man är online. Så själva korten är i bästa fall mature in business, men däremot tekniken bakom korten, man brukar kalla för card rails, all den teknik som har byggts i 10-20 år, den kommer man bygga vidare på kring digitala walletar, men även BNPL. Varför väljer konsumenter BNPL? Jo, den största anledningen, det är enkelheten och tydligheten. Om man råkar revolvera på ett kreditkort så är det ganska svårt att förstå vad det är man kommer att behöva betala i slutändan. Så upplever konsumenter det. Med BNPL och till exempel delbetalning så är det ofta fasta avgifter. Det behöver inte alls vara billigare, men det är fasta avgifter, det är tryggheten. Så nästan dryga 40% uppe i vänsterhörnet finns siffran, väljer då BNPL på grund av tydligheten. Cylion då, i ett nötskal, så är vi ett BNPL-techbolag. Vi ger inte ut egen BNPL. Vi bygger tech åt andra att ge ut BNPL. Och jag kommer gå in på själva produkten, för det är en väldigt specifik del av BNPL som vi bygger och ger oss in i då. Och vi ger ut den här, och vi hjälper framförallt kortutgivare och banker kan man säga då, att erbjuda BNPL och mer specifikt BNPL på deras existerande kortbas. Vi kommer till det dit väldigt snart då. Vi är ungefär 60 stycken, men de absolut flesta är inom tech och produkt, så det här är ett techbolag.
Vi har lanserade då en plattform för just BNPL-teknik i Q1 i år. Och då ska vi säga så här att Cylon är egentligen en transformation av ett tidigare mini-mini-mini-Klarna som byggde sin egen mjukvara. Som jag bland andra och några fler kom in och sa, vi tar den här mjukvaran för den är riktigt vass. Och sen så tar vi och erbjuder den till andra istället för att vara ge ut konsumentkrediter. Vi har ett partnerskap med Visa. Så Visa har då knackat på vår dörr och sagt det här är någonting som våra kunder, det vill säga bankerna, vill ha och behöver. Hur kan ni komma ut till marknaden med den här? Och då sa vi ja, det kan vi. Men det måste gå fort och då behöver ni hjälpa till att betala. Så det har de gjort. Så Visa har investerat i våra mått med mycket pengar i oss för att vi faktiskt ska komma ut med plattformen som vi nu har gjort på marknaden. De återförsäljer också våran lösning. Så de tar våran lösning ut till deras kunder, primärt i start i Norden då. Men det är starten. Vi har en stabil ägarbild med större ägare. Och den största ägaren är ett norskt investmentbolag som heter Libor & Søn, som är Rosgruppen. Och sen Kent Hansson som dessutom är vår ordförande. Då. Om vi tittar på Cylons produkt så erbjuder vi BNPL för kortutgivare och banker och fintechs existerande kortbas. Och det här är då deras sätt att mota Olle i grind på för BNPL-bolagen som Afterpay, Affirm, Klarna som tar stark marknadsandel hela tiden nu. Och väldigt enkelt så är det egentligen som så att en konsument går och använder sitt kort eller sitt virtuella kort i sin Apple eller i en plånbok, blippar eller kör in kortet och sen antingen momentant precis på sekunden så kommer upp ett meddelande, vill du delbetala det här köpet? Eller så kan det vara om en vecka, det bestämmer helt kunden. Och på det här viset så blir det i princip så kan då kortutgivare erbjuda BNPL ett point of sale via våran teknik då. Vi erbjuder våran produkt erbjuder då BNPL på existerande kreditkortsbas. Och det är ju kanske lättare att se framför sig. Men också för existerande debitkortbas. Och det skulle jag säga är tämligen unikt. Så även för debitkort så kan det då momentant eller med den fördröjning som kunden väljer erbjudas BNPL i form av delbetalning då. Direkt efter köp eller när kunden då vill då. Och spjutspetsen här det är att det här kan installeras på 6-8 veckor hos en kortutgivare. Nu ska vi komma ihåg att kortutgivare är ofta större banker eller organisationer som var ganska tidiga i sin digitalisering. Vilket betyder att de ofta sitter på gammal infrastruktur. Så att bygga det här själva tar mellan 1,5-2 år. Om man ens lyckas. Vi har inte riktigt sett någon göra det. Det finns absolut de som har företagit sig att göra det men inte kommit i mål. Men här har de då en produkt och en plattform fullständigt skalbar i SaaS upp i molnet som de kan lansera parallellt i alla länder de har. De kan ha olika produkter för olika kundsegment. De kan ha olika erbjudanden för olika guld, silver, brons. Och de kan skapa nya produkter på 3 minuter. Jag pratade med en svensk storbank här i början på månaden. Han sa att det tar ungefär 69 månader att överhuvudtaget ändra en kreditprodukt i deras system. För det är ofta hårdkodat. Så det här är revolutionerande på det viset att de kan komma upp med BNPL på deras existerande kortbas. De kan konkurrera med sådana som Afterpay, Klarna, Affirm på 6-8 veckor. Det är produkterna, värdeerbjudandet. Tekniken är som sagt en plattform. Och det kan låta lite torrt och tråkigt. Det är den svarta plattan här under. Och det är en alltså specialbyggt anpassad ledger för BNPL. BNPL blir väldigt snabbt krångligt. Det kan skapas olika villkor. Det är 3, 6, 12 månaders delbetalningar.
Konsumenten ska kunna hoppa mellan dem, man ska kunna ställa in och betala i förskott. Och komplexitetsgraden blir riktigt ruggig snabbt då. Det klarar plattformen av. Förutom det så skapas då kreditprodukterna som kortutgivarna vill ha i själva plattformen. Och det här skulle jag säga är en riktig edge för oss. Man skapar som sagt kreditprodukten på 3-4 minuter. Det kan skalas upp i princip obegränsat i antal marknader, i kundsegment, olika erbjudanden. Man kan skapa kampanjer etc. Då. Plattformen är internationell. Den är inte landspecifik på något vis. Och så har vi naturligtvis byggt den med vilja. Så den passar lika bra i Argentina som i Sverige. Ovanpå det så har vi då ett antal lösningar. Och det är de som då behövs till exempel för när man erbjuder BNPL på debitkort. För där finns det ingen godkänd kreditlina. Utan då behövs det ske en kreditcheck, en know your customer kontroll och massa formalia och compliance kring det. Där har vi som strategi att vi lyfter in ledande tredjepartsleverantörer av den här typen av teknologi. För det finns väldigt mycket bra där ute just nu och det har skett mycket de senaste 3-4 åren. Och här senast för ett par veckor sedan så informerade vi om att vi har format ett partnerskap med en ledande leverantör inom risk som heter Provenir, ett amerikanskt bolag. Och vi kommer till affärsmodellen kring det senare. Men på det viset så lyfter vi in då de ledande aktörerna på sina regionala marknader för att bygga internationell presence. Plattformen är lanserad och kommersiellt redo sedan Q1 i år. Lösningarna kommer vi stegvis under 2023 att lansera. Nu är det faktiskt som så att i och med att vi har investerat väldigt mycket och förhållandevis länge i plattformen, det är flera års arbete, och att den är fullständigt i SaaS-teknik, gör att vi lyfter in de här lösningarna snabbare än vad vi hade förväntat oss. Så redan innan sommaren ser det ut som att vi kommer ha första lösningsmodulerna färdiga för att kunna erbjuda BNPL på typ debitkort då. Om vi tittar bak på ekonomin, varför skulle en kortutgivare överhuvudtaget ge sig in i det här? Ja, men till att börja med så är det väldigt många, eller en majoritet av dem, eller egentligen alla de vi pratar med, ser en utmaning i att korten börjar gå ner. Och det är framförallt kreditkorten då. Och då måste man röra sig mot den nya teknologin som de yngre generationerna vill ha och är intresserade av. För annars går de någon annanstans. Så det är naturligtvis nummer ett. Nummer två, det finns mycket pengar att tjäna här för kortutgivarna. Ställa ut debitkort och kreditkort är inte en särdeles lönsam affär. Men BNPL, konsumentkrediter i form av BNPL, är och har varit det. Så om man tittar på en typisk BNPL-transaktion hos våra kunder så är intäkterna knappt 24 euro per plan. Och en plan är alltså, här i genomsnittet, en 6 månaders delbetalning. Finansiering och operationell kostnad hos kunden ligger ungefär på 5 euro. Och avgifterna för teknologin, det här är faktiskt en medelstor kund, så det blir lite högre än vanligt. Kostnaden för teknologin ligger på 2,2 euro. Så vi tar betalt i form av en hyra egentligen av vår funktionalitet. Och en varierande hög eller låg transaktionsavgift beroende på hur de själva valt hur hög hyran ska vara, så att säga. Det är en klassisk software as a service affärsmodell. Och vi har som ambition att för riktigt stora kunder kanske ta 2-3% av deras intjäning av BNPL-affären. Och för riktigt, riktigt små kunder, för plattformen funkar för båda, så kan vi ligga upp mot 25-30. Men då är det i princip startups då. Summa summarum så nettot av en BNPL-transaktion ligger på ungefär 16 euro. Vilket är enastående för den här typen av kortverksamhet.
Och förutom att de då har det här ekonomiska värdet av det, så behöver de göra det för att inte bli irrelevanta i de nya generationerna. Det är ekonomin bakom en BNPL-transaktion och vad Cylion som techbolag tar betalt. Om vi tittar på själva affärsmodellen, så gula boxen högst upp, det är så att säga kortutställarna, bankerna. Och det är allt från fintech till large bank. För i och med hur plattformen är byggd, så spelar det ingen roll för oss. Så där, som sagt, så tar vi ungefär mellan 3-30% av nettot i BNPL-affären. Men för våra solution partners, som vi knyter an till den svarta plattformen längst ner, om ni kommer ihåg, så tar vi också en vägtull. För kortutgivarna får all funktionalitet från tredjepartsleverantörerna genom oss. Så genom våra API:er, våra rör som banken då installerar, så får de även deras partners funktionalitet. Och det här är liksom, inom tech så är det just integrationerna och tiden det tar som spelar väldigt stor roll. Och då skär man ner på det då. Och för det så tar vi en vägtull. Och den vägtullen har vi som ambition ska ligga runt 20%. Just nu ligger den inte riktigt där. Men vi kommer att röra oss åt det hållet då. Cylion har naturligtvis ett antal ekonomiska mål. Och även strategiska mål. Så börjar vi med de strategiska. Så var vårt strategiska mål att lansera vår internationella BNPL- plattform, software as a service i Q1, och det gjorde vi till och med lite tidigare än planerat. Och något som också är väldigt viktigt, men som inte finns med i strategiska mål, är då att lansera tredjepartslösningarna genom plattformen, och det ser ut att hända innan sommaren. Vi säger att vi ska ha då 40 enterprise-kunder i slutet på 2024. Om man då tänker tillbaka till den ekonomiska bilden som jag visade tidigare, så en mellanstor bank eller en mellanstor kortutgivare, så blir intjäningen för Cylion ungefär 10-13 miljoner euro per år. Och för en riktigt stor kortutgivare, ja, då blir det betydligt mer. Liksom. Sen kan man göra matematiken. Vi säger också att vi ska ha mer än 50% av våra intäkter utanför Norden i 2024. Och den kan jag redan nu säga att det tror jag är en underdrift. Det kommer att bli mer än så. Vi ser att efterfrågan nu är inte alls bara nordisk. Absolut inte. Utan BNPL växer mest utanför Norden. Även om den kortutgivarna är mest utmanade just här av de stora BNPL-bolagen då. Finansiella mål har vi också. Vi ska 80% tillväxt varje år fram till 2025. Vi klarade det förra året. Vi ska ha positiv EBITDA i 2023. Och sen så ska vi ha en EBITDA-marginal som överstiger 50% när vi kommer till 2025. Och det är egentligen en mått på att vi de facto är ett riktigt mjukvarubolag. För det är klart där man ska ligga. Vi har gjort tunga investeringar i tech. De tyngsta, det vill säga att få plattformen både klar men också fullständigt i SaaS-teknologi, har varit en riktigt tung investering och en milestone för oss. Och i ett mjukvarubolag så är balansräkningen belastad innan försäljningen riktigt sätter igång då. Så där är där vi står just nu. Med det sagt så tror jag det blir några frågor också. Ja, tack så mycket David. Spännande. Du pratade lite grann om kunder här. Kan man få lite mer kring vilka kunder ni har idag och vilka kunder ni kommer att få framöver? Ja, absolut. Vi börjar med de vi har idag. De framöver är ju svåra att nämna för ett börsbolag. Men de största kunderna vi har idag, till att börja med, så är SJ. SJ kör vår BNPL-teknologi i deras checkout. Sen så har vi en annan riktigt stor kund som kommer gå live här under kvartal 2.
Och nu är vi ju i slutet på kvartal två och det är OKQ8. Så OKQ8 lanserar våran BNPL-teknologi på alla deras stationer. Faktiskt, och det är många. Det är en stor omsättning i dem då. Och där har vi sagt att OKQ8 har en potential att bli vår största kund hittills naturligtvis. När den är fullt utrullad och live, vilket vi har sagt kanske då snarare blir i slutet på året. Så det är några stora kunder. Sen de kunder vi riktar oss till är ju då större och medelstora kortutgivare som vill addera BNPL på sin existerande kortbas. Och jag tycker det existerande är väldigt viktigt. Det ska inte byggas en ny affär kring det här på det viset. Utan vi adderar BNPL på en stor affär som redan finns idag för att göra den än mer relevant. Både för dem och naturligtvis för oss också. Så det är, ni kan tänka er större kortutgivare i Norden och i Nordens närområde. Det är där vi rör oss just nu. Sen kommer det komma och vi har dialoger med fintechbolag och kortutgivare utanför Norden och då är det Mellanöstern. Men det är mer, det kan hända. Vi har ingen aktiv bearbetning ditåt. Nej. För jag tänker en internationell expansion kanske kan vara intressant för er på sikt. Men just nu så är det fokus Sverige-Norden. Jag vill säga att vi har fokus Norden och Europa. Och då, vi är fullständigt ett SaaS-bolag. Så våran produkt kommer inom ganska snar framtid kortutgivare kunna gå och haka in sig och testa och sen göra en automatisk onboarding att använda precis som man tänker sig i SaaS. Och därav så är det inte så att Cylon behöver bygga en organisation i något annat land eller något liknande för att gå internationellt då. Nej. Och hur är det nu då med er lösning? Är det så att ni är ensamma där ute eller kanske finns det andra som gör något liknande? Ja, det är inte väldigt många som gör ens något liknande. Vi konkurrerar inte med några stora drakar eller företag head to head. Utan så som jag ser det så det viktiga för Cylon det är att få en riktig product market fit, det vill säga att vi på riktigt adderar värde för våran kund. Då är marknaden så stor, även om det skulle komma konkurrenter. Så det är fullt tillräckligt för oss för att bli väldigt stora. Det finns ett amerikanskt bolag som heter Amount som är större än Cylon. De gör inte precis det vi gör, men de är i närheten. Sen finns det ett österrikiskt bolag också. Som du inte kan namnet på? Jo, Credit2 heter de. Ja. Som också, de är intressanta och de gör delvis vad vi gör. Men inte så fokuserat som vi gör då. Mm. Ja. En liten intressant sak som du sa var att ja, bankerna kan göra det här. Men det tar ju väldigt lång tid. Mm. Flera år kanske, misstänker jag. Ja, eller så ror man aldrig det land. Nej, så kan det vara. Det är ganska vanligt det också. Ja. Så det betyder att projektet havererar och så ringer de mer? Ja, så kan det bli. Vi vill ju helst undvika det, för det kan ju försena en säljprocess med över ett år innan man inser det. Så att vi är väldigt tydliga i vårt budskap med de banker som vi pratar med kring naturligtvis risken och kostnaden att bygga. Det är till och med så att även om en bank bestämmer sig för att det här vill vi bygga själv, då är det så pass lönsamt med en BNPL på deras existerande kortbas så att det är bättre att använda våran teknologi tills de är klara. Och det säger vi då också. Mm. Vägen till lönsamhet då, den var inte långt bort sa du här. Mm. Vilka steg på vägen ska vi liksom kika efter här för att se att det här går åt rätt håll? Nej, men det är några primära steg. Den ena skulle jag säga i produktutvecklingen och hur vi kommer ut på marknaden med vad jag då sa product market fit. Det är hur att vi lanserar funktionalitet för BNPL på debitkort. Det vill säga de här lösningsmodulerna kring risk. Och det ska ju ske här under sommaren. Sen är det väldigt mycket kunder för Cylon. Vi är i fasen att skala upp och få nya kontrakt. Så att naturligtvis väldigt
det mesta pivoterar hos oss kring nya kunder. Ja. Och det finansiella då, behövs det kapital till skott på vägen för att nå det här målet? Vi gjorde ju en nyemission i en större nyemission i våra måttmätt tidigt förra våren. Och det kommer räcka nu vägen. Det kommer att räcka. Och avslutningsvis här nu då, vad är nästa steg för Cerlion? Ja, men nästa steg för oss är att som sagt, framförallt är det kundanskaffningen. Vi har spetsat till vårt marknadsbudskap och vår produkt till just kortbaserad BNPL, för sanningen är den att vår plattform kan egentligen hjälpa finansiella aktörer med lite vad som helst kring BNPL, för den är så pass bred och bra. Men vi har spetsat till erbjudandet och det har bitit hårt. Det biter bra, det finns ett tydligt problemområde ute hos kortutgivarna. Det finns ett intresse och det är tydligt med intjäningen för dem. Så för oss så är det kundanskaffning. Mm. Tack så jättemycket David. Vi ger David en applåd tycker jag.